Ja, här har vi kriminalvården. Jajamän, hej, Lars Pettersson heter jag. Jag jobbar som kriminalvårdare på Österåkersanstalten. Och vi är med här idag på julstöket för att dels rekrytera folk till kriminalvården. Vi kommer att behöva ett antal, en himla massa människor i framtiden i och med att vi är ganska fullbelagda på de samtliga häkten och fängelser idag i Sverige. Så att det här är en ypperlig tillfälle för oss att synas. Det är väldigt mycket folk. Trevligt, det är jul snart. Och då har vi idag haft möjlighet att ha med oss, visa upp bilen, de som vill se den. Och visa upp oss framför allt, för det tycker vi är väldigt viktigt. Att vi syns, och vi ska synas. På grund och botten så vill vi ju få att människor som även sitter inne då får en bättre ut. Bättre ut när de väl kommer ut. Så att, och sen skulle jag hemskt gärna vilja önska en god jul till alla här som är här idag. Och till er alla, från oss alla, från kriminalvården. Tack. Och som vanligt är det ju så att ni brinner ju för alla människor. Exakt. Och vi ser ju inte någon skillnad. Nej, vi ser ingen skillnad på det. Alla är lika i vår värld, så att alla får samma vård, alla får samma möjligheter. Så det är det som är det viktiga i våran värld, som sagt. Och vi är alla människor, precis som alla. Även de som sitter inne. Även fast de har gjort någonting dumt så måste de göra zona sitt bra. Oerhört viktigt. Helt underbart, jag får tacka dig för det. Tack själv. Tack.